Men man behöver inte bli så arg hela tiden. Folk blir så arga. Nu har det ju varit, folk har varit arga över drag queen som läser sagor för barn. Folk har varit jättearga. Jag tycker det är toppen. Jag tycker det är jätteviktigt att barn tidigt får lära sig att under sminket kan det finnas en farbror. Jag säger bara att det är bättre att man får lära sig det som femåring på ett bibliotek än som 20-åring på toaletten på Gröna Jägaren.